Okej, då var inspelningen igång. Så en snabb grej bara som jag kom att tänka på efter gårdagens Instagram Story-film eller var det är, Instagram TV kanske? Jag minns inte riktigt men jag pratade om det här med nyttoeffekten av god mat när du deffar och variationen. Hur rik variation kan du faktiskt ha utan att du blir på bekostnad av din motivation till träning? Och en sak som vi pratar alldeles för lite om tycker jag i träningsvärlden det är det här med hur du får disciplin. Och en stor anledning, tror jag, att vi inte pratar om disciplin. Det är för att det är extremt osexigt. Det är extremt tråkigt att tänka på att man måste ha den här grejen som är svår att utveckla och som får allting att bära och brista. Det är mycket mer spännande att leta efter den effektiva dieten eller det bästa träningsprogrammet. För om du bara har det där programmet då kan du nå ditt mål därför att du blir motiverad. Men det funkar inte riktigt på det sättet. Du kan inte vänta på att få ett resultat som du inte jobbar för aktivt för att du ska bli motiverad. Det är att börja fel ände. Och jag skulle vilja vända lite på det här tänket som vi har runt disciplin överhuvudtaget för vi tänker att disciplin det är någonting jobbigt, det är någonting dåligt. Det är så svårt att uppnå därför är det jobbigt. Jag vill helst slippa den här grejen. Jag kan ju inte bara följa rätt så löser sig allting i alla fall. Men faktum är att det är precis Tvärtom, det är inte svårt med disciplin. Det är svårt att inte ha disciplin snarare och jag ska förklara varför. Så hur känns det om du föreställer dig att du inte har bra disciplin? Du har så dålig disciplin så att du alltid gör dig själv besviken och baserat på det så får ditt självförtroende en tön. Ditt självförtroende får inte en tön därför att du inte har magrutor, därför att du inte har smal eller för att du inte har liksom tonade muskler utan det som gör huruvida du har ett starkt självförtroende eller inte. Det handlar om din förmåga att sätta upp ett mål och sen nå det målet. För när du har nått det målet, då ökar ditt självförtroende och du växer som människa. Därför att, eller tack vare det. Okej, okay, så då är frågan, hur får du disciplin om du inte har motivation eller självförtroende redan? Jag vill att du påminner dig om det här. Vad är det som känns så dåligt med att inte ha disciplin? Hur känns det egentligen när du ser dig själv i spegeln? Och vad är det som du går miste i livet därför att du har dåligt självförtroende, för att du inte är en person som sätter upp ett mål och sen når det? Finns det någonting som du hade velat göra men som du inte har modet, kraften, energin eller känslan av att du är kapabel nog för att göra det på grund av det? Du gillar väl inte att vara missnöjd med dig själv och inte bara hur du ser ut utan hur det känns när du inte gör saker som tar dig närmare ditt mål. Saker som inte gör dig stoltare utan saker som gör dig själv besviken. Hur känns det? Det är väl ingen skön känsla, eller hur? Det är en dålig känsla och det är en dålig känsla för att det påminner dig om allting med dig själv som du inte är nöjd med, som du vill fixa i din karaktär. Alltså dina egenskaper, vad du prioriterar, dina värderingar, vad du får gjort och vad du inte får gjort. Och det är egentligen det som det handlar om. Men disciplin däremot, det är lätt det är lätt att ha disciplin för när du har disciplin då är allt det här saker som kommer till dig med enkelhet är resultat av träning. Det är ingenting som du behöver sitta och liksom optimera in i varenda detalj för att du ska få någon form av framsteg som syns och känns. Har du disciplin du bara följer du din vana och rutin som du har satt upp sedan lång tid tidigare och du bara gör precis som du alltid har gjort. Och det är lätt. Varför är det lätt? Inte bara för att du alltid har gjort det, för att det är en vana och rutin som du håller och upprätthåller en längre tid, tillräckligt lång tid för att du ska nå ditt mål. Nej, det är dessutom lättare därför att du inte behöver göra dig själv besviken. Du kan känna dig stolt över dig själv för att du har en att göra-lista. Du kanske har fem olika saker du ska göra för ditt mål idag. Du ska gå ut och gå, du ska dricka tillräckligt mycket vatten, du ska sova ordentligt, du kanske ska förbereda mål måltider och du ska vara fysiskt aktiv kanske 40-60 minuter om dagen eller något sånt. Och då bockar du av alla de här sakerna. Det är enkelt och du har en enkel lista på saker som du ska göra och du gör det med enkelhet. Det här är lätt. Disciplin är inte svårt, det är lätt. Vad som inte är lätt det är att inte ha disciplin. Och när du har så dålig disciplin över så lång tid så att du mår dåligt utav det, när du känner att en förändring är ett måste för att du mår så dåligt i själen därför att du inte gör saker som tar dig närmare ditt mål och du känner hur liksom möjligheterna med livet som du föreställde dig när du växte upp bara rinner mellan fingrarna på dig. När du mår så dåligt över det och alla ögonblick, alla upplevelser, allting som du missar för att du inte har självförtroende nog, då är det lätt att skapa en förändring för att du mår så dåligt av det. Men du behöver bara sätta en fot framför den andra och det är det som är svårt. Det svåra är inte att ha disciplin. Disciplin är lätt för du mår bra av disciplin. Men det är svårt att alltid göra sig själv besviken och fortsätta med det. Att inte känna sig stolt, att inte ha ett starkt självförtroende, att inte få resultat, att inte vara nöjd och tillfreds inte bara med hur du ser ut uppenbarligen i spegeln eller hur mycket du väger eller hur mycket du lyfter på gymmet eller hur snabb du är när du springer. Nej, utan det handlar om vem du är och vem du inte är. Så istället för att fråga dig vad är svårt och varför har jag inte lyckats med mitt mål? Fundera istället på varför tycker du att det är så mycket svårare med disciplin än att stå fast och trampa vatten med en situation som du inte är nöjd med, som du mår dåligt utav. Kanske till och med fysiologiskt. Vissa har skador, sjukdomar, depression, ångest, stress som vi inte tar tag i, där träningen och en bättre kost kan vara en väg ut. Det löser inte alla problem, men det kan vara en väg ut. Så varför står du kvar och mår dåligt när du bara behöver sätta en fot framför den andra? så att disciplin blir lätt. Det är mycket lättare att göra det som känns obekvämt och skapa de förändringar som du behöver skapa i vanor och rutiner för att du ska nå ditt mål än att stanna kvar. Men du vet inte det förrän du har tagit i steget och fortsätter ta de stegen som krävs för att ta dig hela vägen dit. Till dess att disciplin blir lätt. Om det är någon som har någon fråga om motivation till kost och träning eller vad det nu kan vara, skriv en kommentar här nedan och glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera. För om du inte prenumererar så missar du nästa video. Vi hörs snart igen. Ha det bra. Tja!